Hej allihopa och hjärtligt välkomna till en alldeles ny video på min kanal. Idag ska vi prata om Du bara, en kärleksbok av den svenska författaren Anna Alund. Romanen utgavs 2016 av förlaget Rabén och Högden. Jag har lite blandade känslor när det gäller boken faktiskt. Men låt oss ta det i tur och ordning nu. Vad handlar den om? Det är sommar i Uppsala och syskonen Caroline och John, som är 18 respektive 16 år gamla, har hela huset för sig själva, eftersom deras föräldrar är ute på semester. Frank har alltid älskat att spela fotboll. Därför sökte han till ett gymnasium med inriktning på idrott. Men sen blev han vän eller något, jag minns faktiskt inte. Så nu går han på rehabilitering och väntar på att svaret från gymnasiet ska komma. Och Caroline eller Caroline, jag vet faktiskt inte hur man säger namnet nu, men hon jobbar på en skoaffär där hon träffar Frank, en snygg kille i hennes ålder som arbetar i pappershandeln på samma gata. Hon är fast besluten att vinna över honom och bjuder in honom då på middag hos henne. Men när John ser Frank för första gången blir han omedelbart lockad och han kan inte låta bli att stalka honom på sociala medier och hitta ursäkter för att se honom på jobbet. Ja, jag vet, så typiskt när man är tonåring och man har en crush. Ju oftare eller mer de träffas, desto mer faller John för honom. Vi skulle ha alla tecken på en klassisk kärlekstriangel här om det inte vore för att Frank inte alls är intresserad av Caroline. Och han har bara ögon för John. Det är så jävla uppenbart från början och intrigen är extremt förutsägbar. Självklart tror John att Frank inte vill ha honom och han är lite avundsjuk. Så han går och gör något som är jättedumt. I ett anfall av förvirring, kåthet och svartsjuka ligger han med sin bästa vän Eli, vilket var både oväntat och helt onödigt i min åsikt. Varför? Det är den enda frågan jag har. Uppenbarligen så är det en plot twist för att skapa en andra kärlekstriangel i boken och skapa lite avstånd mellan Frank och John. En distans som de egentligen inte håller länge, så det blir inte särskilt mycket till intrigen. Framförallt känns det konstigt och lite påtvingat eller forcerat att Eli och John har sex. Men jag ska inte chatta mer om det här. Låt oss gå vidare och prata då om förhållandet mellan John och Frank. Jag hade förväntat mig att det skulle vara något sättare och kanske naivt att det var, så var det inte. Jag talar inte om sex här, som det är ganska mycket av i romanen. De inleder förhållandet trevande och det finns en hel del missförstånd mellan dem. Det beror mest på att Frank fått sitt hjärta krossat och inte är redo att låta någon ny komma in. Han är livrädd för att bli sårad igen. De håller på så här i flera veckor och har en relation utan några förbehåll. Det hjälper dock inte John, som är förälskad i Frank och längtar efter något mer. Så småningom tröttnar John på Frank och hans dubbla signaler. Han öppnar upp lite, håller fast vid John för att sen släppa taget helt och hållet. Just när John antagligen fått nog och kastar in handduken börjar Frank äntligen satsa på det här och försöker göra honom. Som jag säger, det är lite fånigt och förutsägbart som man kan förvänta sig när det gäller en kärleks- och ungdomsbok. Hörni, jag vet inte. Boken var okej, inget särskilt spännande för mig. Alltså, jag tänker inte ljuga. Det fanns definitivt några delar där det blev lite tråkigt. Dessutom kunde jag bli irriterad på sättet karaktärerna betedde sig på. Samtidigt tycker jag att det var skönt, särskilt med fransk resa för att äntligen våga ta steget och luta sig mot John. Men det var vissa saker som störde mig, som till exempel att John ibland glömde alla andra och pratade inte så mycket med Eli eller sin syster. Problemet är ju att boken är skriven ur en tonårings synvinkel. Deras stil och perspektiv är ofta väldigt specifika för den här gruppen läsare. Kanske tilltalar den inte mig på samma sätt på grund av det. Jag vet inte, jag har ingen aning. Men så är det. Har ni läst boken? I så fall kan ni gärna skriva en kommentar och säga vad ni tycker. Jag hoppas att ni gillat videon och vi ses snart igen.